Så när du kommer så känns det bättre efter. Vad tycker, hur blir du själv med bemött, tycker du? Ja. Vad gör du för någonting? Ja. Hur? Nej, jag brukar gå fram och säga hej. Tycker du själv att du är snygg? Ja. Men vad vill du göra åt det här då? Ja, men alltså, jag tycker det är fruktansvärt ofräscht när folk inte är snygga. Okej. Okay. Jag vill bara säga liksom, men skärp dig. För att, men, alltså, det är bara helt värdelöst om man kommer att se ut som ett ösregn liksom. Jag tycker det är... Ett ösregn? Ja, men det är så förnedrande. Men vadå, det du tycker är snyggt? Men liksom, kan inte du raka dig? Hur... Alltså, det är jätteäckligt. Vad är